allihopa! Vi börjar detta avsnitt med att visa min skötväska / BB-väska. Det där pratar vi om senare. Hallå där! Snygging! Och sen babynästet självklart. Idag ska vi prata om packningen som jag har där inne. Då sitter jag här med BB-väskan, skötväskan, som jag ska visa innehållet på, heter det väl. Och tack vare er så har jag tagit med fler saker som är viktiga. Och att packa en BB-väska är inte som att packa en väska, du vet, när vi ska till sjukhuset med Isaiah. Det är lite mer, vad ska man säga, roligare det här. Det är mer sötare och förväntansfullt. Det känns som en positiv sjukhusresa istället för att göra tråkiga operationer och lite läskigare saker. Det som inte fick plats var det här babynästet som kom i posten idag. Sara, en tjej som jag inte alls känner, eller känner bättre nu, skrev ett privat meddelande till mig och skrev att hon ville sy ett till mig. Och hon brukar bara göra det här till sina vänner och sina familjemedlemmar. Så om ni vill stötta henne, för jag har typ nästan tvingat henne att starta ett Instagram-konto och börja sälja såna här. Så om ni vill stötta henne, då kan ni gå in på min Instagram och läsa mer. Vi tar och öppnar det skötväska. Och det första jag har med, eller det jag inte har tagit med, det är det jag ska lägga i på slutet. Det är som tandborste, shampoo som doftar gott och lite så här, ja, hygiensartiklarna tar jag in senare. Men det viktigaste, mina tofflor. En skön BH, måste ta med flera sköna såna här som har ett bra stöd också. Nu har jag de som är mjuka. Stora trosor. Och ett nattlinne som jag ska ha sen när jag bor på sjukhuset, om vi nu bor där. När jag ska förlösas så ska jag på med sjukhusets egna. Man vill ju inte att det ska komma blod på de här. Ja, det kommer blod. En morgonrock. Ja, det var mina saker. Och sen, det någon av er tipsade mig om. Ni får gärna skriva vem det var. För det här är jättebra, jag läste om det. Det är Lambis egna, tror jag det är. Ja, det är moln på i alla fall. Det som ska med i också är stora bindor. Som jag måste få hjälp med att hitta, för det är såna speciella. Jag vill ha såna här som sjukhuset erbjuder egentligen. Och sen tänkte jag ta det viktigaste. Nu börjar bebisens saker. Om hon inte vill amma eller jag inte kan amma, då kör vi på de här. Men om jag ammar, då ska jag köra på de här. Padsen, eller vad heter det på svenska? Amningskupor. Japp. Och de är såna här mjuka sköna. Och sen tänkte jag visa den här jag fick av min Instagram-vän. Den är ekologisk. Jag har inte hunnit tvätta det som är här inne. Så de här ska tvättas i tvättmaskin. En bitring. Men hon kommer inte bita eller suga på den. Det är mer att hon ska få doften här. Och sen hennes mössa. Och jag har inte köpt en baby overallen. Det får vi göra. Den här måste också tvättas. Den Delcy köpte till henne. En babyfilt. Ja, jag tänkte så här. Blöjor. Jag har hört att i Stockholm så får man blöjor gratis. Yes. Vad bra. Men jag vet hur impulsiv jag är. Jag kanske inte åker hem direkt. Jag åker hem till mamma i Bromma. Jag älskar min mamma. Så att då är det bra att ha blöjor med sig. Och de är så små. Så söta. Och sen har vi strumpor. Massor med strumpor. Jag vill inte ta upp alla strumpor kanske. Jo, jag måste se en rosa också. Där. Och sen har jag 2 par byxor. Jag vet inte hur stor eller liten hon har. Så jag tog 2 storlekar. Strumpor. Och sen har jag sån här bodys. Jag tror jag behöver, vad heter det, lägga i en kofta också. Det är ju inte så varmt kanske på sjukhuset. Och det är så här spets. Förstår ni hur gulligt? Våtservetter, jätteviktigt. Tycker jag. Och det är samma sak där om vi ska hem till mamma direkt efter. Då är jag redo. Och sen självklart, den här ska alltid vara med. Jag älskar babyolja. Och zinksalva och sånt där. Så det är det som är med. Sen vet jag inte om den här nappen är för stor för nyfödda bebisar. Den är så fin så att jag ville bara visa upp den. Och sen min nya napphållare som jag har köpt från en tjej som heter Babylyx. Och sen ska den här få följa med. Eller? Jag har så här
en dröm. Jag vill typ att alla ska fira med det godaste jag vet. Men jag har sett dubbeltankar kring det. Är det verkligen bra att dricka med bebis? Men jag tänkte att det får vara mer som en rolig sak. Vi får ha den framme på, du vet, i BB-rummet tror jag det heter. Så får de som vill skåla, skåla. Då var det klart, tror jag. Och sen tänkte jag nu visa er ett klipp från när vi var ute i lördags på egen tid. Killarna var och klippte sig på en afrosalong, afrospecialisterna. Och hur snygg är inte Delsio när han klipper sig? Jag älskar det. Jag tycker det är så fräscht och snyggt på han. Och Elia också, busungen. Så då får ni följa med på det. Elia, hur känns det? Känns det bra? Är det roligt? Eller tråkigt? Lite tråkigt. Ja, vi är ärliga här. Och här har vi vecka 36 magen som har vuxit 1 centimeter sedan förra benbesöket. Och huvudet är nere och det är också positivt. Så här. Glöm inte nu att likea detta klipp och följa kanalen. Och det är så jobbigt att stå så här. Men puss på er. Hej då!